Tårarna i direktsändning, hyllningen till Lasse Berghagen lämnar ingen oberörd. Under kvällens allsång på Skansen hyllas vår allas Lasse Berghagen. Den 19 oktober 2023 möttes Sverige av det sorgliga beskedet att Lasse Berghagen dött. Så gammal blev Lasse Berghagen. Den folkkära artisten blev 78 år gammal och efterlämnade sig ett enormt musikarv, inte minst för sina år som allsångsledare. Lars Berghagen, vår Larsen, har idag stilla somnat in efter en längre tids sjukdom. Som vi tidigare berättat genomgick han en hjärtklaffsoperation i september som kroppen aldrig återhämtade sig ifrån, skrev familjen i ett mejl till TT. Kvar i livet blev frun Eva Berghagen, döttrarna Malin och Maria Berghagen och flera barnbarn. Lasses död lade även ett mörkt moln över svenskarna, som länge sörjde den bortgångne musikern. Pernilla Wahlgren om hyllningen till Lasse Berghagen. Under åren 1994 och 2003 var det Lasse som ledde Allsång på Skansen och är även skaparen bakom signaturlåten Stockholm i mitt hjärta. Därför är det hög tid att artisten hyllas i programmet. Inför tisdagskvällen tog programledaren Pernilla Wahlgren till Instagram för att meddela att Lasse skulle hyllas i kvällens avsnitt. Det blir feststämning, men det kommer även bli känslosamt. Imorgon kommer vi nämligen hylla allas vår älskade Lasse Berghagen, skriver Pernilla i inlägget. Även pressansvarig för Allsång på Skansen, Marilyn Almgren Klevhamre, bekräftar hyllningen. Vi har planerat och filat på hur vi ska hylla ikonen Lasse Berghagen, som har betytt så mycket för programmet Allsång på Skansen, under många månader. Vi ser fram emot att uppmärksamma och hylla honom ikväll med hans nära och kära på plats, skriver hon i ett mejl till Aftonbladet. Lasse Berghagen hyllas i Allsång på Skansen. Och tisdagen den 9 juli var det dags för hela Skansen att ta till sig både Lasse och Stockholm i sitt hjärta. Med varma ord öppnar Pernilla kvällens program genom att minnas den framlidne artisten. I publiken sitter Lasses nära och kära, påtagligt berörda av den vackra hyllningen. Denna mysiga, varma, roliga och ståtliga person, Lasse Berghagen. Den 19 oktober förra året somnade allas vår Lasse in och han lämnade ett stort tomrum efter sig. Det blev som en landsorg. Hans musik lever alltid kvar, säger Pernilla Wahlgren innan en barnkör klädd i vitt omringade programledaren och låten Teddybjörnen Fredriksson. Därefter följer ett antal låtar skrivna av den framlidna artisten, bland annat Ding Dong som Tommy Nilsson framför samt ett gäng fina videoklipp från Lasses tid som programledare.